så tror jag att vi börjar komma igång. Jag pratar tills jag hörs. Nu är mikrofonen igång. Nu är sändningen igång. Välkomna allihopa till Uppsala kommuns arena. Och nu ska vi prata om hur staden växer ihop. Vi livestreamar det här seminariet. För alla som är intresserade så finns det på Uppsalas YouTube-kanal. Och temat är just idag i periferi, imorgon centrum. I vintras så kom Uppsala kommun överens med regeringens särskilda förhandlare om att staten ska gå in med finansiering till att bygga fyrspår mellan Uppsala och Stockholm. Och för bara några dagar sedan så kom nyheten att regeringen även bidrar med 900 miljoner till spårvägssatsningar genom ett så kallat stadsmiljöavtal. Som motprestation så förbinder sig Uppsala kommun med att bygga 33 000 nya bostäder i södra Uppsala, Bergsbrunna, Sävja, Gottsunda och Ultuna. De här fyrspåren påverkar även andra grannkommuner och Arlanda. Precis som det står på det här seminarietältet, Uppsala växer. Men Uppsala är inte den enda kommun som har gått igenom den här resan. Och därför har vi det här seminariet. Sedan många år tillbaka så har planerna för att bygga ihop Köpenhamnsregionen arbetats fram, förankrats och beslutats. Nyckeln för att bygga och läka ihop Köpenhamnsregionen, det är spår. Och med spåren kommer stadsbyggnad, precis som vi ser i Uppsala framöver. Och idag så har vi bjudit in några gäster från grannlandet på andra sidan sundet som har varit med i resan som Köpenhamnsregionen har varit med om. Och vi kommer först att få höra från arkitekternas perspektiv som har varit med och planerat visionen om Loop City som binder ihop 10 kommuner kring Köpenhamn. Vi kommer också att få höra hur kommunerna och de olika aktörerna i Köpenhamn har valt att organisera sig för att få igenom ett sånt här stort och långt projekt. Men vi kommer också få höra vad som händer i Uppsala-regionen. Och finns det kanske något som vi i Uppsala-regionen kan lära av Danmark som har kommit lite längre i sina planer? Jag heter Theo Strömdahl Östberg. Jag kommer att hålla ihop det här samtalet som vi ska ha. Men allra först så vill jag välkomna upp Hanna Johansson från Bjerke Ingels Group i Danmark. Tack så mycket. Välkommen. Låter inte så dansk. Nej, det är för att jag är svensk. Trevligt. Men du hamnade i Danmark på ett arkitektkontor. Ja, jag har arbetat sedan ungefär 8 år tillbaka i Köpenhamn på BIG. Så jag har en lång historia där. Och det är då BIG som ligger bakom Loop City-planen. Mm. Vi har ju formulerat visionen som ligger till grund för det arbete som har drivits sedan dess. Mm. Och det här var ju i princip snart 8 år sedan vi gjorde det. Och det har fortfarande inte börjat byggas ordentligt. Det är långa processer för sådana här stora stadsbyggnadsprojekt. Ja. Men det ska bli jättespännande att höra om Loop City, för jag tror inte alla här i publiken vet vad det är. Så varsågod. Tack så mycket. Tack för inbjudan. Jag är riktigt glad för att vara här. Och jag ska som sagt prata lite grann om Loop City idag. Men först av allt så vill jag introducera BIG och vilka vi är. Vi är en grupp av i princip 450 arkitekter som arbetar världsomspännande. Vi representerar 20 olika nationaliteter. Och har 3 kontor, de största i Köpenhamn och New York, men också ett mindre i London. Vi sitter i ett kontor strax utanför centrala Köpenhamn, i en gammal kapsylfabrik faktiskt, där vi arbetar en helt öppen struktur där alla team sitter tillsammans. Och så vill jag bara visa
ett par projekt som vi är igång med i Sverige just nu. Det första är Stettin som ligger vid Gärdet i Stockholm, där vi har skapat ett kranskvarter som öppnar upp mot Gärdet och ger utblickar och ljus in till gården. Och på samma sätt så klättrar taklandskapet, så klättrar grönskan från Gärdet upp på taklandskapet, och naturen och byggnaden spelar samman. Den förskjutna fasaden är öppen i ena riktningen och stängd i den andra. Så beroende på varifrån man ser byggnaden så ter den sig helt olika ut. Och till och med de lägenheterna som vetter mot grannbyggnaderna har faktiskt både utsikt och privatliv. Och i Västerås så är vi igång med att rita på ett resecentrum som sträcker sig över spåren och på så sätt möjliggör ett utvecklingsområde precis öst om spårområdet som tidigare varit industrimark. Resecentrumet erbjuder både ett stort skyddande tak som skyddar mot väder och vind och skapar en koppling över spåren så det läker samman staden i ett form av snarare ett stadsrum än infrastruktur. Och med den korta introduktionen så vill jag gå direkt över till Loop City som är en vision för hållbar stadsutveckling i de 10 kranskommunerna runt om Köpenhamn. Och i och med regeringens transportinvesteringsplan från 2009 så togs det beslut om finansiering om en kollektivtrafiklänk längs med motorringväg 3. Och det är den här länken som Loop City tar sin utgångspunkt. Och de här 10 kommunerna har gått samman med Region Huvudstaden, med Byggnadsministeriet och Erhvervsstyrelsen för att skapa en framtidsorienterad och strategisk plan där man verkligen kan utnyttja den potential som den här kollektivtrafikslänken eller spårvägen för med sig. Så nu tar vi ett steg tillbaka och vi börjar då titta på den plan som 1947 utvecklades i Köpenhamn och som kommer att kallas fingerplanen. Den tog sin grund i ett antal utmaningar som Danmark och Köpenhamn stod inför då. Det hade att göra med att befolkningen gick från att vara rural till urban, så folk flyttade från land till stad. Stadsutveckling skulle också hängas upp på infrastruktur, så det satsades på ett nätverk av lokaltåg, S-tågen, som redan var under utveckling. Och Danmark försörjdes på den tiden med kol- och oljekraftverk och med atomkraft. Under utveckling så såg man alltså energiresursen som oändlig. Och det diskuterades hur man bäst kan beskydda befolkningen från konsekvenserna av krig. Närheten till natur och tillgänglighet till denna diskuterades mycket och skulle prioriteras för den nya stadsbefolkningen. Och industrialiseringen förutspåddes utvecklas och detta planerades stora områden för i planen. Ljus och frisk luft var också viktigt i den täta industristaden, var en central fråga. Men planen var att man skulle skapa ett självförsörjande stadsområde där man skulle odla både frukt och grönsaker i de här gröna kilarna som etablerades. Men så 2010 när vi började arbeta med det här så stod ju Köpenhamn inför nya utfordringar och nya förändringar. Så man behövde ett nytt perspektiv på den kommande utvecklingen. Man kunde se att fingrarna hade vuxit sig i princip för långa och det var stora trafikproblem och brist på sammanhållning i området. Och vi behövde här fokusera på förtätning istället för på spridning. Så med den nya 37 km långa spårvägen planerades en sammankoppling mellan kommunerna runt om Köpenhamn. Och detta skulle bli en kollektivtrafiklink som gick på tvärs av fingrarna och kopplade dem samman. Så man kunde korta restiden från i princip 90 minuter till 25 minuter. Och när man tittar i ett större perspektiv kunde man se att de utvecklingsområden som vi kunde specificera här, de ligger ganska centralt inom Storköpenhamn. Men de hade en förortskaraktär och var omgivna av helt monofunktionella bostadsområden. Men i gengäld så kunde man se att de låg i fronten i de här gröna kilarna. Och de kunde också kopplas på till kusten både vid Kögebukt och Öresund. Så de utvecklingsområden vi definierade var främst gammal industrimark med storskaliga byggnader och parkeringsplatser som man kunde etablera vidare på. Så när vi kollar på hur mycket stad man faktiskt kunde bygga i de här områdena
så såg vi att det var 11 kvadratkilometer, vilket är lika stort som hela inre Köpenhamn. Så det var en stor potential. Och områdena omgav de här gröna kilarna som i storleksordning var jämförbara med Central Park eller Golden Gate Park i San Francisco. Så vi har att göra med riktigt stora arealer. Men så ställer vi oss frågan, hur ser de här utmaningarna ut idag som fingerplanen hanterade cirka 60-70 år tidigare? Vi kan se att produktionen av olja har toppat och börjat dala och måste ersättas med andra drivmedel. Och omställningen till nya förnybara energiproduktioner ställer nya krav på både lagring och handel med energi. Avfall kan bli en resurs och bli energi. Vattnet kan bli en bristvara och ska uppbevara sitt slutet kretslopp. Och hotet är kanske snarare global uppvärmning än global krig. Även om idag så kan vi fråga oss om det är fallet. Områden med äkta natur behöver etableras för att bevara biodiversiteten. Och mikroindustrier kan utvecklas i en ny industrivåg baserad på ny teknologi. Och stadsplaneringen måste aktivera befolkningen som blir allt mer stillasittande. Tillgången på mat globalt sett minskar och världen behöver faktiskt en andra grön revolution. Och 2050 kan vi se att dubbelt så många människor är över 65 år. Så vi behöver öka barnafödande och få mer invandring för att hålla vårt samhälle igång. Så frågan var om vi kunde adressera alla de här utmaningarna i den här utvecklingsringen. Inte som specifika isolerade områden, men som en serie av parallella strategier som kunde följa med spårvägen. Och på ett sätt bli ryggraden för hållbar stadsutveckling mellan fingrarna. Vi kunde utnyttja de 10 olika kommunernas specifika karaktärer och uppgradera dem från att vara förorter till bli en del av den här regionala loopen. Vi kunde se att detta kunde göras med att fokusera på infrastrukturen och spårvägen och omdefiniera de här utvecklingsområdena. Och cirkeln till slut kunde slutas runt Öresund och bli en drivkraft för hela Öresundsregionen. Loopen kunde bli en infrastrukturell ryggrad som kunde integrera nya strategier och tekniker i kombination med spårvägen så den kunde ge oss mer än bara en fysisk koppling. Det kunde innehålla nätverk för vattenhantering, natur- och matproduktion, avfall och återvinning, energi, både lagring och distribuering och också ett form av health track som vi kallade längs hela banan. Så istället för att ha ett centraliserat grid så vill vi gå till ett intelligent nätverk där spårvägen blir som ett ekosystem som integrerar alla de här olika teknikerna längs med. Så ställer vi oss frågan, hur ska så den här spårvägen se ut? Den kunde gå upphöjd över trafiken. Eller den kunde gå i marknivå för att maximera tillgängligheten. Eller kanske under mark för att minimera buller. Eller så såg vi möjlighet för en kombination av dessa där den kunde vara upphöjd vid stationerna och i marknivå i villaområden kanske. Det som var viktigt var att stationerna skulle integreras med bebyggelse och skapa gatuliv. Spårvägen passerar genom både täta urbana områden och gröna kilar. Så vi kunde definiera ett antal outnyttjade områden vid stationerna som vi så kunde bilda centrum i de här nya utvecklingsområdena. Och ett exempel på en stationsnära utveckling kunde vara att spårvägen höjs upp och en volym kan placeras under denna. Om man så definierar volymen enligt avståndet från stationen så får man en profil i form av en kulle. Och denna kunde så användas både till acceleration och inbromsning av spårvägen. Samtidigt som vi kan skapa passager under byggnaden såklart. Vi ser många olika möjligheter för hur byggnad och spårväg kan integreras. Det kan vara fristående eller fullkomligt integrerat. Och detta kunde varieras ut med den här spårvägen för att skapa varierad urbanitet men också en varierad reseupplevelse. Eftersom spårområdet är offentligt ägt kunde detta bli en slags finansieringsmodell där man skapar centrum i stationerna som så låter den här utvecklingen sprida sig ut i omgivande områden. Så i ett scenario som det här så kan vi faktiskt se att vi kan integrera i princip alla de här 10 olika principerna vi har diskuterat.
där vi har ett soptåg, vi har energiproduktion, vi har matproduktion, vi har biodiversitet, vi har öppen vattenhantering och så vidare. Och med Loop City kan de här 10 kommunerna faktiskt uppgraderas från att vara förorter till att bli centrum. Och jag vill bara visa ett par exempel på hur detta kan te sig i de här områdena, i de här visionerna vi har gjort, där vi försöker ta vara på de olika områdenas karaktär. Till exempel i Avedöreholm så föreslår vi en industriell nöjespark där vi kombinerar både energicenter med nöjesfunktioner som en uppvärmd utomhuspool. Å andra sidan i Brönnbystrand, som är ett 60-talsområde, kan vi se att det gröna området faktiskt skapar en barriär istället för en attraktion. Och där kunde man skapa ett center för matproduktion på länken som binder samman de omgivande stadsområdena. Och Vejleå kunde vi genetablera som en våtmark, ett delta, som kunde bli en källa för mycket biodiversitet i området. I Härstad Industripark så kan vi etablera en grön vattenfront där vi gräver ut nya sjöar för att klara vattenhantering i framtiden. Och metron blir en viadukt där promenaden kan programmeras med offentliga funktioner. Vi har ett hälsocenter med Härlev Hospital som integreras fullkomligt med stationen. Och en vetenskapsby runt Danmarks tekniska universitet där vi föreslår smala torn som skapar en koppling från övre perrongnivå till den nedre gatunivån och på så sätt integrera den här spårvägen i staden. Och helt till slut så vill jag bara prata lite om hur vi kan sluta den här ringen och skapa den loopen vi är ute efter. Ända sedan det togs beslut och Öresundsbron togs i bruk så har man sett att det finns potential för ett centrumområde. Men det har inte riktigt nått sin potential, tror jag det är stor enighet om. Och det är delvis beroende på bristande infrastruktur. Så genom att förlänga den här loopen och få en koppling mellan Helsingborg och Helsingör, som nu utreds under de kommande 2 åren, så kan vi skapa en hel loop, både med persontåg och med en vägstruktur. Och denna ringen skulle så integrera både Lunds universitet men också några av de allra största och viktigaste verksamheterna i området. Och på så sätt kunde det bildas ett sant internationell region runt, som lik en slags centerlös metropol runt det rekreativa blåa stråket i mitten. Och detta kunde bli kopplingen mellan Skandinavien och den europeiska kontinenten. Och på ett sätt bli en tydlig ikon för det dansk-svenska samarbetet. Så även om lättbanan eller spårvägen förväntas färdig först om 5-6 år så har det visat sig vara en god investering för de här Loop City-kommunerna. Sedan kontraktet skrev på några år tillbaka så har det redan investerats 32 miljarder i området. Och vi kan se på andra spårvägar, till exempel i Bergen och i London Docklands, att investeringen normalt sett betalar tillbaka sig 8-20-falt. Så det ser ut som att vi har en god framtid framför oss, både i Köpenhamn och i Uppsala. Tack! Tack så jättemycket, Hanna. Det här är en helt otrolig vision, tycker jag. Det är ju några år sedan som ni tog fram den här visionen. Mm. Och sedan dess har inte ni jobbat med projektet, utan det är ju 10 kommuner. Precis. Som har fått ansvar. Mm. Hur tycker du att de har förvaltat den här visionen? Jag tycker man ser att det utvecklas i rätt riktning, att man investerar i de områdena som har definierats och att den här visionen är faktiskt något de har tagit till sig och arbetar vidare med. Självklart handlar det inte om att vi ska skapa exakt den arkitektoniska bilden som vi har lagt upp till. Men det har gett liksom en gemensam plattform som man arbetar efter. Så jag tror det har varit väldigt viktigt att man faktiskt arbetar med det här projektet sedan dess. Tack. Du ska få stå kvar, tänker jag. Och vi börjar med att bjuda upp Stefan Barbeau Desplace. Tack. Stefan, du är... Din engelska titel, för du är dansk, du är commercial advisor för The Trade Council och huserar på den danska ambassaden i Sverige. Ja. Och
vi har inte bjudit hit dig bara för att sälja in Danmark, utan du har ju också jobbat med det här projektet. I vilket skede kom du in i Loop-projektet? Alltså jag har jobbat lite med själva Loop-projektet efter att ni var med på och kom fram med visionen. Och en av de frågorna som de ställde på det tidpunkt, det var, ska vi fortfarande heta Loop City? För det är det som man startade med. För det finns ju inget Loop än så länge. Men vi kom fram till väldigt, väldigt fort att fortfarande så den vision om att man tänker sig in i hela Öresundsregionen, det är fortfarande det som är det viktigaste för dem. Så det fortsätter med att heta Loop City. Och då får vi se liksom hur långt det kommer gå när vi ser om 20 år till exempel. Sen har jag jobbat på Danmarks Tekniska Universitet där vi har som är en del av det här, hvor man har två stationer som kommer att stanna. Och där har det haft en enorm inflytande på vilken planering som man lägger fram nu. Vi har universitet som går från 25% exploateringsgrad till att de nu tänker i över 100%. Så att nu ska de plötsligt bygga väldigt högt och stort. Så det har haft en inverkan. Jag tänker en fråga som kommer upp i mitt huvud när jag hör om det här projektet. Det är ju, det kanske är lite torrt, men det är organiseringsfrågan. 10 olika kommuner, 10 olika lokalpolitiska platser. Det här har gått över mer än en mandatperiod. Det finns väldigt många intressen. Hur har de valt att organisera sig? Alltså jag tror det de har gjort som var ganska smart är att de har uppdelat det så att man har lättbaneprojektet för sig. Och sen har man stadsutvecklingsprojektet för sig. Loop City, det är stadsutvecklingsprojektet. Det är de 10 kommunerna som går tillsammans. Så det är en ganska lös organisation egentligen. Man har förmanskapet som går på tur mellan kommunerna och mellan borgmästarna. Men det som, när man har en lite lösare struktur, då kan man också jobba mycket fortare. Så att de har hela tiden ett nätverksorganisation och kontakter de kan ta och prata med varandra och samordna. Hur ser kommunplanen ut i en kommun? Hur ser den ut i den andra? Är vi på rätt väg? Vilka erfarenheter har en kommun när de jobbar med leverantörer och så vidare? Så att man får mer kunskap in i hela nätverket. Tack så mycket. Jag tänker att vi ska också bjuda upp övriga panelen. Välkomna upp. I panelen så har vi Erik Pelling, ordförande i plan- och byggnadsnämnden i Uppsala kommun. Vi har Fredrik Jaresved, vd för Airport City, och Fredrik Ahlstedt, kommunalråd för Moderaterna i Uppsala kommun. Och jag tänkte, vi har ju hört hur visionerna ser ut nu i Köpenhamnsregionen. Beslutet om finansiering för deras spår kom ju redan, var det 2009? Ja. Ni har precis fått flera beslut om finansiering för just spår. Vad händer framöver i Uppsala, vill du berätta? Men det är bara konstaterat att vi har jättemycket mer visionsarbete och tankarbete att göra. Det är oerhört inspirerande. Vi har också ett jobb att göra att sälja in det här till våra egna invånare. Och vi vet ju och tror, det tror jag talar för dig också, men jag tror att vi politiskt ser att det är en fantastisk möjlighet för Uppsala. Men jag tror man kan göra så mycket mer av det, och där tycker jag ditt exempel är väldigt, väldigt inspirerande. Vi är precis bara i startgropen. Vi har kämpat nu i 20 år för att få staten att vilja investera i Uppsala. Vi har inte hunnit tänka så mycket längre. Men vi ska ju bygga väldigt många bostäder, väldigt många arbetsplatser i ett väldigt fint läge där det finns väldigt mycket natur att ta vara på. Det lilla vatten vi har i Uppsala finns där. Vi har en del segregationsproblem vi vill göra någonting åt. Jag menar, att släppa loss duktiga arkitekter, duktiga stadsplanerare på det projektet, det kan bli oerhört spännande, tror jag absolut. Och Uppsala är ju inte den enda kommunen som omfattas av de spårsatsningar som kommer nu. Ni har ju också grannkommuner. Hur har ni haft någon typ av samverkan med dem? Lite som Loop City kanske, att inte att ni har samma planer, men visionsmässigt. Ja, vi har ju sagt att vi ska samarbeta. Vi har ju samarbetat i förhandlingarna. Knivsta kommun var ju en del av Uppsala och vi ligger ju verkligen diktan, så vi kommer vara tvungna att samarbeta. Men vi har inte formaliserat exakt hur än. Dessutom har vi ett samarbete längs järnvägen hela vägen in till Stockholm. Huvudstadsregionen går ju upp till Uppsala. Det byggs ju
samman. Så ja, där kan säkert Köpenhamnsregionen vara ett föredöme. Vi har ju redan varit på studiebesök i Köpenhamn givetvis för att titta på andra framgångssagor. Vi kan säkert lära oss även om det här projektet, det tror jag. Vi har ju haft ett första möte med Knivsta, men du var inte med då, Erik. Jag var inte med. Det är kul, vi har någon som har ännu mer kunskap om historien och det kommer vi komma tillbaka till. Men jag tänker att vi tar ett hopp till en annan kommun, Sigtuna. Och Arlanda, Airport City. Fredrik Öresved, du är vd för Airport City. Ja. Och även hos er så händer det väldigt mycket. Ska du vilja berätta lite kort vad som händer? Ja, om vi börjar med läget för Arlanda och för Airport City Stockholm så är det ett, i mina ögon ett optimalt läge. Precis mitt emellan de här stora städerna Stockholm och Uppsala. Det här är ju den gyllene axeln i Sverige skulle jag vilja påstå. Det är i den här axeln mellan Stockholm och Uppsala som den största utvecklingen kommer att ske under de närmaste decennierna i alla fall. Men det förutsätter ju naturligtvis att man faktiskt vågar investera i infrastruktur för att lösa de kapacitetsproblem vi har idag i trafiken. Därför är vi väldigt glada över att vi har fått till den här fyrspåret nu från Uppsala upp till Arlanda för att se till att vi har fyra spår hela vägen från Stockholm till Uppsala via Arlanda. Vad innebär det här fyrspåret? Ja, det här fyrspåret, om vi säger så här, vi skulle nog inte att kunna ha den utbyggnadstakt i flygplatsstaden om vi inte hade kunnat få en ökad kollektivtrafik på spår över tid. Det är jag helt övertygad om. Däremot ska jag väl säga så här att vi har ju två tankar i huvudet för att vi är ju väldigt glada för den här spårsatsningen, men vi skulle också behöva lite andra infrastrukturella satsningar, till exempel en breddning av motorvägen som vi faktiskt saknar då i den här infrastrukturpropositionen som är lagt nu här och planen. Men vi är väldigt glada för den infrastruktur som kommer. Och när det gäller just Airport City Stockholm så är det så att vi börjar ju inte riktigt på ett blankt papper. Vi har redan idag ungefär 26 000 arbetsplatser inom den här flygplatsstaden. Men vi har inga bostäder i just flygplatsstaden, utan de som jobbar i den här flygplatsstaden, de bor ju i våra kommuner. Både i Sigtuna självklart, väldigt många bor där, men också i Uppsala, Knivsta och i andra kommuner runt omkring. Så att vi utifrån ett flygplatsstadsperspektiv är ju beroende av att man kopplar bostadsbyggande till den här infrastrukturen för att se till att människor kan ta sig på ett bra sätt till och från sina arbetsplatser. Och där har vi bland annat då 33 000 nya bostäder i Uppsala som kommer att komma. Jag tänker att vi hoppar vidare till Fredrik Ahlstedt som var med kanske redan från början. I alla fall kopplat till Uppsala-paketet. Och ni andra i panelen får jättegärna bara vinka ifall ni vill hoppa in. Men Fredrik, idag är du i opposition i kommunen. Och när det här började så var du det inte. Hur ser du på att vara med i den här typen av väldigt långa, sega projekt? Ja, men, vi har ju haft ambitionen att jobba tillsammans. Därför att om man ska få fastighetsinvesterare, få infrastrukturpengar från staten, då krävs det att man har ett organiserat samarbete och att det också sträcker sig över flera mandatperioder. Och man kan ju säga att det här började ju redan i mitten på 2000-talet. Dels formaliserat i översiktsplaner där man försökte skapa en ganska bred samsyn. Man försökte också få in de här gröna kilarna, har vi jobbat väldigt mycket med i Uppsala också, och bygga staden utifrån det. Men just det här med att försöka värna att om vi ska gå till fastighetsinvesterare eller om vi ska gå till staten, ja, men då krävs det att politiken är samordnad och att man är liksom hyfsat överens. Man behöver inte vara överens på alla detaljer, men man måste ändå ha huvudinriktningen, för annars har man inte den där trovärdigheten när man ska möta departementet, när man ska möta Trafikverket, när man ska möta internationella fastighetsinvesterare. Ja, då krävs det att de ser att ja, men det här är vår plan och det här kommer vi göra de kommande 8, 10, 12 åren. Och det tror jag varit en nyckelfaktor i hela det här arbetet. Mm. Jag tänker i Hannas presentation här så visade hon ju att både den gamla stadsplanen för Köpenhamn och i planen och strategin för Loop City-projektet så utgick de ifrån en rad utmaningar som de såg. Är det här något som ni gjorde för att visa för regering och andra investerare vad ni behövde möta för utmaningar i Uppsala-regionen?
Ja, det kan man ju säga. Alltså, Uppsala-paketet rimmar ju väldigt väl överens med vår översiktsplan som också är uppdaterad. Vi pratar mobilitet, vi pratar hållbarhet i ett brett perspektiv. Försörjning av mat, ja, alltså lokalproducerat, möjligheten för, men inte minst också vattenfrågan och liksom hur hanterar vi grundvatten, hur hanterar vi ytvatten och dagvatten och så. Så att liksom de där grejerna har ju varit invävda i översiktsplanen och sen har vi lyft ut delar och paketerat om det i Uppsala-paketet från översiktsplanarbetet. Sen har vi också åtagit oss, det är ett åtagande också för kommunens del. Vi ska ju inte bara bygga 33 000 bostäder, det ska ju också vara i framkant i alla hållbarhetsaspekter. Det ska vara socialt hållbart inte minst, det ska vara ekonomiskt tillgängliga bostäder. Det är också någonting vi har åtagit oss. Så det är faktiskt inte bara att bygga själva bostäderna. Det är ju ganska stort åtagande och det där med, där har vi mycket mer. Vi har ju visionerna, vi har ju ramverket i vår egen översiktsplan. Men nu ska det bli verklighet. Nu ska vi faktiskt göra det här. Och det är ju en oerhört stor utmaning. Ja, så det blir spännande att se vad händer i Köpenhamn då. Precis. Ja, det kommer ju inte bli exakt så där. Men hur långt kommer man i de här 10 kommunerna? Hur långt kan vi komma i Uppsala? Jag tror att vi i Uppsala har fantastiskt goda förutsättningar. Med 2 universitet, med liksom världsledande forskning på inom hållbarhetsområdet. Med en hel del goda erfarenheter från det vi redan bygger i Uppsala. Men vi ska ju vrida några varv till nu. Precis. Jag tänker, jättekul, du ville hoppa in. Jag tänkte också fråga dig, efter att du har fått säga det du ville säga. Ser du nu där Uppsala är idag, hur borde de gå vidare utifrån dina erfarenheter av att följa LUP-projektet? Alltså jag kan säga en sak som var väldigt intressant i LUP-projektet. Det är att de 10 kommunerna som är med i projektet är väldigt, väldigt olika. Mm. Lyngby-Torbäck kommun som är längst upp, det är universitetsområde. Och så flera av de andra områden är produktionsområden. Och det tror jag också är en sak som är viktig när vi kollar på området norr om Stockholm. Finns det någonting mellan kommunerna, mellan Uppsala och de andra kommunerna som är intressant? Den skillnaden som finns där, alltså att om man har ett företag som utvecklas först i Uppsala, kanske som vill gå vidare och bygga en större fabrik någonstans. Alltså, hur fungerar kommunerna tillsammans också med Arlanda och hela området som händer där? Hela den samordningen är enormt viktig och det är en sak där som man kan ta från LUP-projektet. Tack. Jag tänker, Fredrik, du berättade lite kort där att Knivsta var med i början men inte just nu. Vad var det som hände där? Nej, alltså, vi är med i Knivsta. Vi har ju bestämt att vi ska ha regelbundna möten, ha gemensam planering och jobba med de här frågorna tillsammans med Knivsta. Nu är Uppsala kommun en sån stor kommun i det här sammanhanget, så det, liksom, det kommer ju vara flera delar i Uppsala kommun som mycket väl kan liknas med att man har flera mindre kommuner som man har i Köpenhamnsområdet. Men i Knivsta kommer naturligtvis vara en del i det här och kopplingen till Arlanda för Uppsalas del är ju väldigt viktig för att det stärker ju Uppsalas internationella konkurrenskraft att ha den här kopplingen till Arlanda. Det är ju så att det går ju snabbare att åka från Uppsala till Arlanda än från Stockholm till centralstationen i Stockholm till Arlanda. Och det där ska vi ju använda lite mer och marknadsföra ännu mer. Och ändå heter det Arlanda Airport Stockholm. Stockholm Airport City. Ja. Stockholm Airport City. Fredrik Göre Sved, hur mycket har ni haft kontakt och samordnat er med kommunerna runt omkring er och hos er? Och hur har ni valt att samordna er? Ja, vi har ganska intensiv samverkan med våra, naturligtvis med vår värdkommun Sigtuna, där vi har ett väldigt nära samarbete. De är dessutom delägare i Airport City Stockholm, så att vi har verkligen teamat ihop där på ett bra sätt. Men sen har vi även de andra kommunerna som är nära då, flygplatsen. Och då pratar vi om Upplands Väsby, vi pratar om Knivsta, också Vallentuna, utöver då Sigtuna och Arlanda då, som flygplats. Och där har man ju då bildat en Arlanda-region där man har tagit fram en delregional utvecklingsplan för hur det här området ska utveckla sig. Med ett antal olika frågor som man vill prioritera, där infrastruktur och trafikering är en av dessa frågor. Och ett av de objekten som är prioriterade i den här, det är just fyrspåret mellan Uppsala och Arlanda. Och där kan man ju säga check på den nu då. Men det finns även ett antal andra utvecklingsområden som vi samverkar inom. Till exempel bostadsbyggnation, näringslivsutveckling, men också miljöfrågor som är väldigt viktiga för alla parter här att jobba med.
Så det, där har vi ett väldigt nära samarbete. Sen har vi ett samarbete med Uppsala, inte minst inom ramen för det ABC-samarbete som finns i stråket mellan Stockholm och Uppsala. Där vi också har pratat väldigt mycket fyrspår, men också utvecklingen i hela stråket, hur man kan dra nytta av varandra. För det är ju faktiskt så att när vi konkurrerar, konkurrerar vi ju inte med varandra. När vi får en etablering inom flygplatsstaden så är inte det i konkurrens oftast med Uppsala eller Stockholm, utan det är snarare någonting som växer och hjälper de övriga också. För att ju mer verksamhet man har, verksamhet föder verksamhet brukar jag säga. Så att får man in en stor etablering så ska vi nog vara glada oavsett var den landar någonstans i den här regionen. För det kommer att dra till sig andra verksamheter också, så det kommer att spilla över på alla parter. Så att det är lite grann så jag tror vi behöver tänka. Och vi har olika förutsättningar att ta emot olika parter. Och där behöver vi ha ett ännu djupare samarbete framöver, tror jag, för att kunna attrahera de här riktigt stora spelarna, globala spelarna, in i den här regionen. För vi är inte bara en region i Sverige, utan vi är en region i världen som konkurrerar med andra regioner i världen. Precis. Jag tänker, Hanna, du som har varit med och jobbat med Loop City-projektet, har ni någon flygplatsstation i Loop City, eller är ni utan flyg i den utvecklingen? Du sa en flygplats? Flygplats. Är det med i Loop City? Nej, alltså det går ju ner mot Kastrup, alltså i syd, men det har ju inte varit liksom en drivande kraft där, för Nej. Det är ju så etablerat redan och kopplat till Köpenhamn. Så vi har inte arbetat så aktivt med det, men det finns ju såklart där i regionen och är en stor attraktionspunkt likväl som Arlanda här. Precis, så här har vi lite olika förutsättningar. Men det känns ändå som att ni har gått åt samma håll. Men när och var kommer den här stora visionen à la Loop City komma för den här regionen? Och vem behöver ta på sig ledartröjan? Har vi någon som vill... Ja, men det är klart att det är Uppsala, den största kommunen, som behöver ta på sig ledartröjan. Och det har vi också uttryckt i samarbete med Krivsta. De vill ju ta rygg på oss, och vi har en del att lära oss av dem också. Och vi är precis i startskedet. Vi ska ta fram en fördjupad översiktsplan för ena delen av området. Vi har jobbat med ett program för Gottsunda. Så vi har ju redan liksom lagt de första. Sen kommer alla detaljplaner. Det är ett enormt planeringsarbete som ligger framför oss. Och där finns det ju stort utrymme för att också tänka nytt och tänka kreativt. Jag tänker, Stefan, vad ser du som den stora vinsten i Loop-projektet som vi inte får missa när vi planerar för Uppsala-Arlanda-regionens framväxt? Jag tror det som de har vunnit är egentligen att man har alla kommuner som plötsligt blir en del av en stor vision. Så att du har några kommuner som har klarat sig väldigt bra innan. Sen har du haft andra som har... Det är väldigt ojämnt verkligen mellan de 10 kommunerna som var med. Plötsligt så blir man en del av en stor vision. Då kan man lyfta sig upp om man kan samarbeta också om det, den kunskapen som kommer in när man utvecklar på det här. Så att jag tror det blir man får en mycket jämnare utveckling och man får också områden som skiljer sig mer från varandra som kan positionera sig bättre i ett internationellt marknad. Tack så jättemycket. Jag tänkte, har vi några frågor från publiken innan vi börjar runda av det här samtalet? Nej? Men då skulle jag vilja... Där. Ja. Har vi en mikrofon? Snart så. Nu. Väldigt intressant. Jag är planeringsarkitekt på Sweco och som arkitektkontor så möter vi många kommuner som har infrastruktur som man så att säga ärver. Men här handlar det väldigt mycket om att man ärver planeringsförutsättningarna och skapar den infrastrukturen. Vad gör man för att, eller hur har man liksom i den här danska förlagen gjort för att tänka framåt hur man i framtiden ska se på det arvet som man lämnar så att säga till framtidens samhälle? Hur har man jobbat för att ligga framkant nu inför framtiden? Jag tror det som har varit väldigt viktigt i det här visionsarbetet som vi gjorde var ju att man planerar liksom för ett hållbart samhälle och bygga god stad. Också, även om man är lite utanför själva centrum av Köpenhamn. Så genom att bygga liksom en hållbar stad så framtidssäkrar vi den ju också på något vis.
Och just det som är pålitligt med spårförbindelse är att den ligger där den ligger, om man säger. Så man törs göra investeringar i området. Det är ju därför det blir så dominerande för stadsutveckling, skulle jag vilja säga. Tack så jättemycket. Har vi några avslutande ord? Jag tänker framförallt från Uppsala och Arlanda om hur ni tänker gå vidare nu. Ja, men vi kommer ju fortsätta att titta på goda exempel. Köpenhamn är ett. Vi har nyligen varit i Bergen, så du nämner som exempel också. Jättespännande hur de bygger ihop sin stad där. Och de vittnar ju om ett fantastiskt ökning när det gäller kollektivtrafikresandet, men också att de privata investeringarna har ökat 20-falt in till den här spårvägslinjen. De har inte planerat allt som ska hända runt omkring. De har jobbat med liksom tekniska infrastrukturen, och sen har det liksom blivit massor med ringar på vattnet. Så det är ett sätt att jobba också. Jag tror att vi ska försöka mixa det där, och vissa delar kan vi gå lite före. Vi har exempelvis Ultunaområdet, där det är vårt ena universitet, får det fantastiska möjlighet att utvecklas. Där hoppas jag att staten går in och tänker lite nytt också. Men en fantastisk resa som vi inleder nu, definitivt. Tack. Jag tror också att det är väldigt viktigt att vi, Erik var inne på det förut också, men att vi också försöker få med medborgarna, de som bor i Uppsala, för att verkligen komma in i den här diskussionen, förstå vad det handlar om, att den här fantastiska möjligheten som finns nu med Uppsala i en tillväxtsituation som Uppsala inte har varit på många, många, många år, och verkligen att man förstår att vi behöver utnyttja det här fönstret, att det ger en möjlighet för näringslivet att expandera, det är möjlighet för universiteten att expandera och verkligen finnas där. Och jag tror att den här resan, att liksom få in medborgarna här, få medborgarna att förstå att det här är väldigt viktigt, att vi ska göra det här nu, det tror jag kommer också bli en väldigt viktig fråga så här nu i början också. Ja, nej, men vi kommer ju fortsätta att utveckla flygplatsstaden. Vårt mål är ju att i princip fördubbla antalet arbetstillfällen ute vid flygplatsen och flygplatsstaden under de närmaste 15 åren. Och det är ju naturligtvis en ganska stor utmaning i det naturligtvis. Men vi ser att vi har väldigt goda förutsättningar att göra det i den här expansiva regionen. Och på det viset så kan vi fungera ännu mer och ännu starkare som tillväxtmotor i det här stråket, som redan i sig är en tillväxtmotor för hela Sverige faktiskt. Men en förutsättning för det är ju att vi får fram de här infrastruktursatsningarna. Där är fyrspåret ett första gott steg. Men vi får inte luta oss tillbaka och vara nöjda med det nu, utan vi måste fortsätta titta på de andra delarna i infrastruktursystemet och jobba vidare för att få till de investeringarna också över de närmaste åren. Tack så jättemycket. Och avslutningsvis så skulle jag bara vilja säga att Loop City som inspiration tycker jag är jätteviktig för en region, och ta med sig att kunna visa just den stora visionen. Det tror jag är det som kommer att komma härnäst i Uppsala regionen. Den stora visionen för att få med sig medborgarna, investerarna, och visa inte bara att Uppsala växer, för det vet vi, men hur. Och det ser jag fram emot att följa. Tack så jättemycket panelen för att ni kom och deltog. Tack så jättemycket också Hanna för att du tog dig hit hela vägen från Danmark. Och även Stefan som gästade oss från danska ambassaden. En stor applåd. Tack.